Hej, där är Filip och välkommen till dagens vlogg där... Okej, jag vet inte vad som hände här. Jag menar, det här har ju hänt under de senaste året och... Jag vet inte vad som händer. Jag menar, varje gång jag gör någonting så är det någon som försöker stalka efter mig. Och jag vet inte vad den är ute efter. Men... någonting är skumt på gång. Men idag ska vi prata om medienördarna, min jubileumsprojekt och andra saker. Så nu kör vi! Och vi ska nu prata om medienördarna. Och jag har en god nyhet att berätta att avsnitt 6 är helt klart. Och jag kommer att lägga upp så snabbt som möjligt, så ni kommer att kunna få se det här avsnittet den här fredag. Så håll utkik efter det. Och det roligaste med det här avsnitten är ju för att det blev klart så snabbt. För att jag har ju arbetat med den under hela sommaren. Och det är för att i vår familj så har vi inte planerat någonting. Eftersom att min syster har ju fött ett barn och jag har ju blivit morbror. Och eftersom att jag hade ju tid med att träffa den här unge, så hade jag ju mer tid att arbeta med medienördarna. Så därför blev det så snabbt klart. Och så kan jag säga att manuset till avsnitt 7 som är den sista avsnittet klar. Och jag kommer att arbeta med den och det ska vara klart till nästa år. Och nu till min 10-årsjubileumsprojekt. För jag har också arbetat med det under hela sommaren genom att filma, klippa och sen hitta några material om det är någonting jag behöver. Och det kommer att vara olika projekt, fast de är fortfarande hemliga så ni kommer att få veta senare. Men jag kommer att avslöja en stor projekt som jag håller på till nästa år. Och det kommer ni få veta den 31 oktober. Så jag kommer att göra en video där jag kommer att berätta till er vad den här stora projekten till 10-årsjubileum kommer att vara. Så håll utkik efter det. Och nu är det dags för snabba uppdatering. En ny Wine Collection video är på gång. Och jag ska bara ta in alla de här wine-klipp som jag har på min mobil och bara sätta ihop den. Sen har jag en plan att göra en topplista om Apples nya saker under de senaste året. Men jag måste vänta tills den sista eventen har gjorts som jag kan tro att det är en ny iPad. Sen har jag en plan att göra en Patreon-sida där ni kan stödja mig med donation. Mer av det får ni veta senare. Och det var den här snabba uppdateringen och dagens vlogg. Och om ni vill följa med vad som händer så kan ni följa mig på Facebook i Philip Anderssons Animation och Twitter i @philipanimation. Och vi ses senare. Hej! Och varför jag har jobbat under hela sommaren, det är för att... Och så slocknar ju det. Sådär, ja. Och så blir det ju mörkt mitt i allt när jag skulle spela in. Ska jag ta om det, eller? Alltså... Jag känner mig så blå nu. Jag måste ta om det. Jag tar om det.